Skit i detta. Hämta kistor istället. Shit. Det var inte meningen att du skulle komma där. Och dra och hila. Nej, jag kan inte bygga. Du var redan byggt där. I'm allowed. Nej, för lågt. Hej, Kevin. Träff. Fall damage. Inte så mycket. Hoppa lele. Fan, nu hamnar jag i en bajsmacka. Där uppe är en och där borta var en. Hur är... Det är så dåligt av mig. Och där uppe är en. Jag vill inte ens vara här uppe. Kommer jag på. Covid game mode, solo. Tjena, Vixter. Nu är den på varsitt håll med. Hej, Kingamar!
Det är ett bra ställe att vara på. Han står ju stilla varje gång. Jag inte har snipen uppe. Gör det kuben, gör det. Kung är du borde. Hur kan det ta så lång tid? Jag och en snubbe till, jag har ingen. Let's go! Och han kommer nu. Gosh darn it, vad jag inte tycker om de där bollarna. Alltså. Jag ser inte ens vad han är. Oh, that headshot. What? Absolut, Angel. Let's go! 11 kill, trap kill sista. La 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 bingo.